Lutheraira. Säsongen för det andra Sørlandslaget I Obos-ligan. Här kommer Ferreira. Ferreira vill ju ha den på höger men brukar vänster och mål. Det gör han. På västlig vis. Passes get a feel for it again after being in halftime. Sounds like the halftime. Det är Etter at han kom inn. Ferreira har da alene med keeper. Men den går I mål. Den går I mål fra inn I feltet.
professional highlights. Aiden Scouting Network.